Småbarnsmamman Beate Ratzman försvann natten mot den 25 september i Malmö. Beate Ratzmans make, en 49-årig småföretagare, häktades 9 timmar efter försvinnandet, misstänkt för människorov. Han sitter fortfarande häktad. Polis har genomfört sökinsatser i området Oxie i Malmö, där Beate Ratzman senast syns till. De har sökt med helikopter, dykare och hundpatruller, men utan resultat. Även Missing People har gett sig in i sökandet. Nu tar polisen i Malmö hjälp av specialister från Stockholm i form av en gärningsmannaprofilgrupp som ska ta sig an fallet med andra ögon. Något som Sydsvenskan var först att rapportera om. Gruppen besitter flera olika specialister inom bland annat rättsmedicin, rättspsykiatri och kriminalteknik. Och förhoppningen är att de ska kunna ringa in i vilken typ av person polisen ska leta efter. Exempelvis var den bor eller hur gammal den är.